Det är den 6 juni och idag så hälsar vi många nya svenska medborgare välkomna i våra kommuner runt om i landet. Så också här i Skövde där jag bor och lever mitt liv. Det blir sen nationaldagsfirande i Helensparken klockan 17 i eftermiddag. Och det här är en riktig festdag. Den 6 juni, vår nationaldag, svenska flaggans dag. Jag är stolt över att leva i Sverige och stolt över att vara svensk. Och jag tycker att alla vi som bor och lever våra liv här i Sverige, vi är svenskarna